Sverige har byggt välfärd med hjälp av skogsprodukter i århundraden. Årligen avverkas 80-90 miljoner ton skogsråvara från landets välskötta skogsarealer. Dessa volymer måste transporteras från skogen till skogsindustrin. I över 100 år har XT utvecklat och levererat produkter för att göra virkestransporterna säkrare och rationella. Idag är XT världens ledande tillverkare och leverantör av timmerbankar och automatiska spännare. Åkare över hela världen använder XT:s produkter som lastbärare på sina virkesbilar. XT:s timmerbankar för virkesbilar tillverkas i stål och aluminium och är de modernaste och lättaste som finns på marknaden. Dessutom har XT utvecklat timmerbankar med helt överlägsna tekniska egenskaper, de så kallade COM90-bankarna. Med hjälp av en fjärrkontroll styr chauffören lastsäkringen. XT har sina största marknadsandelar i Norden och de tysktalande länderna i Europa, där 85-95% av åkarna använder XT:s timmerbankar. Bakom XT:s framgångar ligger stark fokusering på utveckling av produkter som är säkra, lätta och smidiga att montera. Allt för att göra transporterna trafiksäkra och lönsamma för åkaren. I takt med ökad hänsyn till miljön och ökade bränslekostnader transporteras allt mer virke på järnväg. I Sverige har till exempel utvecklats system med virkesterminaler i inlandet dit virket körs med bil. Från terminalen till skogsindustrin vid kusten transporteras virket vidare på järnväg. Samma höga krav på kvalitet och säkerhet går igen i alla XT:s produkter. De senaste 35 åren har XT utvecklat och levererat tiotusentals bankar och stakar till de skandinaviska, tyska och brittiska järnvägarna. XT:s SR-bankar, Steel Railway, är lätta och kraftfulla bankar för järnvägsvagnar. SR-bankarna tillverkas i höghållfast stål och finns i flera grundutföranden. De kan måttanpassas helt efter kundernas önskemål och kan anpassas för att passa till såväl nya som modifierade och ombyggda äldre vagnar. XT:s stödbankar i höghållfast stål finns i olika modeller för att passa vagnens rambalkar och rambredd. Stödbanken skyddar vagnen mot krangripen, framförallt vid lossning av virke, och underlättar snabb lossning. Den smidiga och lättmonterade gaveln är konstruerad för vagnar avsedda för rundvirkestransporter. Rörkonstruktionen minimerar luftmotståndet och tål extremt tuff behandling vid lastning och lossning av virke. XT:s maxistake är en lätthanterad och stark sidostolpe för vagnar med varierande typ av gods. Staken fixeras i maxihylsan med en glappfri infästning som minimerar slitage och ger tyst trafik. För att garantera hög säkerhet utsätts bankarna för hård belastning i provbänkar och praktisk drift innan de serietillverkas. Samtliga XT:s järnvägsprodukter kan levereras anpassade för olika vagntyper och till den lastprofil den aktuella järnvägen har. XT finns representerat genom återförsäljare över hela världen. XT ingår i Extendo-koncernen tillsammans med Midwagon i Sverige, Alucar i Finland, Evans Engineering på Nya Zeeland och EEAP i Singapore.